máquinas. Prepare las máquinas. Skinan? Skinan? Kameran? Nej, skoter. Ja, men skiner kameran? Om man skin? Ja. Han är ju svart. Är det ingen rörlampa igång nu? Inte vad jag ser härifrån. Nej, han lät ju. Det är ingen lampa på dem där. Jo, han ja, men han skiner ju. Han blinkar ju rött. Det svänger lite. Thank you.
Här var det gamspåret som räddade mig, annars hade jag fastnat. Dålig balans. Körde ju fast i den. In i skogen där. Det kom inte runt i kroppen så. Jag får bara rätt upp istället för att vara fast ner på sidan då. Men där. Oh. Vad är det nyttigt du är? Kommer jag vara här först?